på 24 poängs nivån. Som sticker direkt in i attativspåret. Fäller väl igen för Robin Gren. Vi har Johnny Gustafsson på en tredje plats. Fyra är då Johan Eriksson. Fäller väl igen som hade stora problem med bakaxelvinkel i fjol som gjorde att han inte kunde göra sig själv rättvis i den tredje omgången. Han hade en two-out på en decimeter på ena bakhjulet. Gren får problem, då är Johnny Gustafsson uppe på en andra plats. Pelle Wilén sticker iväg direkt, kommer runt och är i ledningen ut på det andra varvet. Men Johnny Gustafsson på en andra plats. Wilén i ledningen, Johnny Gustafsson på en andra. Nerför backen här och Johnny Gustafsson, nu skulle jag sticka in i attentiv om jag var Pelle Wilén, men det gör inte Pelle Wilén. Från Strängnäs har med sig sin Toyota Celica i ledningen.